Och vinnaren är... Lamix! Ey. Shit. Ey. Wow. Förra året stod jag utanför P3 och knappt kom in. Det här året kom vi hit och dödade allting. Och vänta. Jag vill tacka min familj och mina vänner. Och speciellt tack till Pablo och Pato som har räddat mitt liv. Utan er hade aldrig kunnat göra det här. Tack. Nej, vet du vad Lamix? Behåll den där så kan du stå här lite med mig. Ni kan gå och sätta er. Tack så hemskt mycket. Så svårt, pappa. Ska ni stå här? Ska ni mingla? Vad ska vi göra? Jag visste inte att man kunde bli så andfådd av den här lilla promenaden. Blev du lite överraskad? Alltså, det beror på hur mycket energi du lägger i din lilla promenade, men... Du, är inte varmt i den här? Alltså, men's not hot. Vad ska jag säga till dig? Såklart. Du nämnde det här lite själv, men jag tänker att vi tar en liten titt på hur det faktiskt såg ut för ungefär ett år sedan. Vi ska kolla på det. Yo, next year we're gonna be here. Vittna det här om du inte tror mig. Spara den här snappen, visa dem ett år och sen jag ser. Det var alltså video från där du sa det här, att du skulle ta dig hit. Nu har du drömt av en massa låtar och premiärspelat lite och sådär. Hur kändes det? Det kändes fett nice. Till er som såg den här videon. Det är bevis på att om jag kan så kan alla. Så ge aldrig upp mina drömmar. Fint, en applåd! Fortsätt. Börjar du bli lite rörd nu? Vad sa du? Börjar du bli lite rörd nu? Hög? Nej, jag är rörd. Lite trött. Aha. Rörd. Nej. Röd low. Alltså. Low. Nej, alltså jag är bara liksom... Det här är public service. Calm yourself. Ja. Nej, jag är väl lika faktiskt. Ja, men vad fint. Men jag tänker så här. Framtidens artist, det kan man ju faktiskt bara bli en gång. Så vilket pris blir det härnäst, tänker du då? Vad satsar du på? Årets. Årets artist? Mm. Vilket jag kommer ta hem. Nästa år alltså? Ja. Ja, fine by me, alltså, säger du. Jag är inte mig emot. Kör vind. Men jag tänkte att du ska få redan nu få känna lite på det priset, på årets artistpriset. För jag tänkte, vad säger du om att dela ut det? Jag svär. Ja, vi har ju delat ut några pris här, så du fattar hur man gör, eller hur? Okay, då. You got it. Yeah. Ja. Nej, oh, precis. Sådär. Jiren! Abba. Ey. Det här är sjukt, alla. Primero quero agradecer a Deus, depois quero agradecer a minha mãe, Mama, jag vet att du ser det där hemma. Så jag vill tacka Naive, mitt team. Jag vill tacka alla mina fans som har supportat mig hela vägen hit. Jag vill säga grattis till min broder Lamix. Vi har alltid varit tillsammans och nu vi har hämtat det här priset. Min bror, du ska veta att jag älskar dig, men fuck dig, bror.